Hej Sack, att det är en ny video på min kanal. Just nu så står jag utanför parkeringen till Ullared och jag ska snart gå in. Alltså jag är så taggad, jag vet inte hur mycket jag älskar att vara på Ullared. Alltså det är verkligen typ mitt andra hem alltså. Och jag vet att ni verkligen tycker om mina Ullared-videos också, så jag hoppas verkligen att ni tycker om den här videon lika mycket som den vanliga. Och idag så ska jag verkligen ta och fokusera på just alltså inredning. För jag håller på att göra om mitt rum. För er som följer mig i vanliga fall och kollar mina vanliga videos vet ju att jag håller på att göra om mitt rum. Så inredning är verkligen så här prio 1 idag. Men självklart så kommer jag även kolla på massa andra saker och tipsa om produkter som jag verkligen tycker om på Ullared. Och vill du se mer utav Ullareds grejerna så gå in då på ullaredbloggen.se. Jag kommer länka deras blogg i beskrivningen. Och vill du se ännu mer om du liksom inte kan få nog utav Ullared, så gå gärna in då och följ mig på TikTok. För där kommer jag också nu under tiden jag är på Ullared filma massa såhär klipp om du vill se så här, typ tips och sånt från Ullared. Ett spel på sminket tänker jag. Men om du vill se, jag tycker verkligen att ska kolla in Ullared-bloggen. Det är en riktigt bra blogg måste jag säga. Men som sagt, jag länkar den i beskrivningen. Men jag tycker vi tar och går in och shoppar loss. Så nu är jag helt enkelt inne och kollar på skor. Och alltså det här är så mycket större än vad jag tänkt mig. Alltså de har liksom helt galet mycket skor. Som här verkligen går med så här genomskinlig klack. Men jag ska kolla på lite olika skor och liksom hittar. Alltså de har liksom väldigt bra pris just på skor. Här är ni ju aldrig varit här innan tidigare. Och alltså det är så mycket skor. Men jag försöker kolla och hitta någon liksom någon fin på skor. Alltså sneakers har jag. Så liksom i så fall är det kanske någon fin klackskor kanske. Who knows? Jag vet inte. Men alltså här fanns också några olika skor, alltså jag tog faktiskt och testade just dessa för jag tyckte så här att men de är, alltså, det är liksom coolt, lite trendigt, alltså som ni ser har jag testat lite olika. Men alltså jag tycker att de är faktiskt, alltså riktigt coola, jag älskar speciellt klacken, alltså det tycker jag ser så läcker ut. Men alltså det är så här genomskinlig klack. Nu har jag ju så här långa, jag ska visa er, långa byxor så att man ser inte exakt, men det är liksom så här, det är inget snör här. Utan det är, alltså, jag älskar min bruna sol, det är jätteojämn, men ja. Men alltså jag älskar liksom själva klacken. Jag tycker det är så fint. Nu, sen så kommer ju liksom, alltså de här grejerna kommer ju töja ut sig sen. Så det kommer ju se ännu bättre ut sen. När liksom de har töjt ut sig liksom passar mer min fot måste jag säga. Men alltså 300 kronor, alltså jag älskar dem. Alltså jag kan få inte komma över klacken. Jag tycker det är så snyggt när det är så här genomskinligt. Dock var det lite ojämnt, liksom ovant att så här gå i klackar. När jag bara går liksom mina sneakers hela tiden. Men jag har ju dansat i klackar så jag är ändå lite van. Alltså ser det coolt ut när det går eller? Alltså, och nu springer tog slut ganska fort men alltså. Nej men alltså jag älskar dem. Alltså på riktigt, jag tycker att det är så snyggt. Alltså, och jag får inte komma över klacken. Ballerinaskor tycker jag är så sutt. Det var inte ballerinaskor men alltså, jag tycker att det är så sutt just med ballerinaskor. Och liksom så skönt just på sommaren liksom bara så här. Om jag tar på sig. Jag hade typ några sån här fast en annan färg. När det ingrepp och det var så skönt att man typ bara skulle såhär typ ut. Liksom så snabbt, det går så snabbt och smidigt att bara ta på sig dem. Men alltså som ni ser så har de ju typ oändligt med skor, alltså liksom det liksom 40 delar här och detta är liksom inte ens, alltså jag har inte ens gått igenom halva utav alla damskor. För det första måste jag bara ta och säga hur läckert ser inte här ut, alltså jag älskar det med just den här. Men jag köpte faktiskt ett par skor, alltså de här som ni såg mig testa, det är de här som har varit helt genomskinliga. Alltså för 1000 gånger, jag älskar verkligen klacken på den. Så det här, alltså för 1000 gånger, jag älskar verkligen klacken på den. Som att det var så här genomskinlig klack, det var så snyggt. Så att de köpte jag och de kostade liksom 299 kronor. Perfekt, jag tänkte kanske liksom typ till balen och sånt. Jag måste bara bli ännu bättre på att gå i klackar. Alltså jag är liksom van vid, alltså så här dansklackar, det kan, alltså de kan ju liksom stå och dansa i hur länge som helst. Men så här, jag måste lära mig gå i mer vanliga klackar. Men nu har jag faktiskt köpt dem och nu ska vi dra vidare och vi ska kolla på kattgrejer nu. Katterna fyllde faktiskt år igår och jag tänkte såhär, vi får göra en så här liten sen födelsedagspresent så att säga. Så vi ska kolla lite på det, dock har de ju, alltså de är ju så bortskämda våra katter så att de behöver egentligen inte så mycket mer. Men vi ska kolla på lite typ lite matgrejer och sen typ lite små leksaker och sånt då, som jag tror att de kommer igång. Jag tror det är bra, så vi går till kattgrejer i alla fall. Som vanligt så är jag alltid vid den här avdelningen också. Jag har ju faktiskt, det här är faktiskt, nej inte exakt den. Men jag har typ en annan ifrån Vulkansky. Alltså de är så bra. Jag har ju testat den här, exakt den här tidigare. Och alltså den är bra. Men
jag kände att liksom, jag ville gärna ha liksom riktiga grejer. Jag har nog en sån här fast utan liksom ett hål där, utan liksom bara vanligt, liksom ett helt knäskydd. Och jag tycker faktiskt att den är riktigt bra. Jag har några sån här också, men de har jag inte testat ännu. Jag har också sån här som jag, alltså de här älskar jag ju. De har jag haft i handleden innan. Alltså nu har jag faktiskt inte alls ont, inte i knäna eller i handleden, vilket är så bra. Så de här, både de här grejerna och de här grejerna har verkligen hjälpt. Men det går liksom lite i vågor och så här, men just nu helt skadefri, vilket känns så skönt. Sen har jag också den här hemma. Den här är inte alls stretching, så om man vill ha det så funkar ju den. Den här är liksom inte, jag tycker inte jag får så mycket stöd av den, utan det är liksom mer typ, alltså knappt som ett, alltså knappt som en stödstrumpa typ ish. Men om man vill ha typ en stödstrumpa så kan jag rekommendera den. Men det är liksom, det är typ den och de här vulkanskydden som jag verkligen rekommenderar. Och man kan köpa de här, nu var de jättebilliga, men jag köpte mina för kanske typ 200 eller kanske till och med, typ 200 kronor i alla fall. Och det är så värt, för jag använder liksom dem varenda träning. Så att jag kan verkligen ta och rekommendera det. Och jag har faktiskt några sån här också, fast för handlederna. Jag tror inte faktiskt att de finns här längre dock. Men de tycker jag också är jättebra, just sådana liksom typ så här för handlederna, fast liksom det typ går upp här. De är också jättebra om man inte liksom vill använda ny tejp varje gång. Så kan jag ta och rekommendera. Här finns just en handledningsskydd. Så det liksom är då, jag ska visa er. Jag är liksom, alltså älskar att jag liksom ställt er typ i massa sån här. Men det är liksom handledningsskyddet är då så här. Och så tar du den här tummen så. Och sen så vilar du den liksom där runt. Och sen så sätter du den, vänta nu kanske jag drog fel om. Så menar jag. Så, och så drar du den så här. Vilket jag tycker faktiskt är väldigt bra för träningen. Så att om du vill ha handledsskydd så kan jag verkligen ta och rekommendera just då sån här. Det finns också i ML och SM. Så du kan liksom välja vilken storlek du har. Superbra. Har ingen aning hur jag lyckas balansera i det här, men jag lyckas i med det. Så att eloge till mig känner jag. Nu kollar jag faktiskt lite grann på yogamattor. För jag tycker det är liksom väldigt bra. Jag brukar inte yoga, men jag brukar använda liksom köra fys och sånt på såna här mattor. Och liksom det är skönare för henne. Och jag hittade faktiskt en som kostade 45 kronor. Och kände att jag har väldigt bra pris. Och rosa såklart. Alltså liksom, jag måste ju ta rosa. Jag har faktiskt en yogamatta hemma. Men så här, det är liksom mammas. Så därför känner jag att jag vill ha en egen som liksom är min. Så kan, liksom, kan vi göra typ, kan vi ta och träna samtidigt. Och alltså jag älskade den här färgen. Alltså på riktigt, den var så snygg. 45 spänn, vilket kap, alltså helt ärligt. Som ni alla kanske vet så älskar jag att träna. Och jag tyckte att det här var faktiskt väldigt så här snygg och stilig. Alltså typ, tänk den med typ den här eller den här. Alltså jag tänker liksom, snyggt, hallå. Alltså när man ska träna ska man också vara snygg. Alltså liksom, man måste göra något fint sätt känner jag ju. Och jag har faktiskt inte alls mycket ett fila plagg. Men jag tänker att, alltså de har ju ändå rätt så fina kläder faktiskt. Och bra träningskläder måste jag säga. Så jag funderar på kanske vit. För jag har faktiskt ingen vit träningströja. Så jag ska kolla om det finns någon i min storlek. Det borde ju finnas med tanke på att det finns så här många. Det fanns lite olika. Så här har ni alltså då priserna. Jag tror det var människor där. Oh my god, jag blir så rädd. Jag bara nej. Jag ska kolla om det finns någon i min storlek. Kanske ta och testa den sen. Jag tror dock inte vi kommer kolla så mycket på kläder när vi är här. Men, och de här också. Gud, tänk att träna de här. Gå ut och springa dem. Gud vad nice. Så jag tog helt enkelt både den här tröjan, för jag tänkte liksom den och dessa hårtjen. Hur snygga, det var till de här fickor på de här hårtjen, vilket jag älskar. Och det fanns både de här mörka hårtjen i lite ljusare blå om man vill ha det. Och det fanns, den här tröjan i mörkblått också. Vad snyggt, och övertröj och sånt också. Men jag tror, jag föredrar nog de här mörkblå, jag tycker jag, alltså, dock de här två tillsammans, hur snyggt. Så jag tänker att vi kör just på dessa, jag hoppas, alltså, liksom, tänk att bara springa runt och bara känna sig som en gudinna liksom. Så snyggt. Så jag får ta och testa dessa sen. Och jag hoppas att de passar. Jag kollade lite på Pernilla Wahlgrens liksom kollektion innan vi ska gå in till kattgrejerna. Och tyckte den här var så himla söt. Jag hittade dock inte den här 38 eller 36. Så jag kände så att jag tyckte den var liksom söt. Så jag testade den i 40 bara för att jag tyckte liksom att liksom, den var cute. Och jag älskar att hon har liksom ananaser här på. Men jag ska kolla lite mer. För jag tror att alltså, jag älskar liksom typ den här färgen och sånt. Just med sådana så här söta färger. Så jag ska kolla på det också. Alltså jag tycker liksom att det här var fin, men alltså jag, nej, kanske inte riktigt något för mig. Som jag berättade förut så fyller mina katter, båda mina katter och jag, två stycken katter, år igår. Alltså det är helt sjukt, alltså såklart, bara för det så fanns det ju såhär, alltså den maten som jag brukar ta, jag kan visa vilken mat det är. Vi brukar ju liksom köra på den här maten fast liksom i sån här paket istället. Det brukar aldrig finnas på Ullared den här från 2 månader till 12 månader.
bara för att de precis har blivit ett så finns det ju såklart. Alltså det är så många gånger och det har aldrig funnits, vilket är alltså så typiskt. Bara för att de har blivit ett nu så finns det ju såklart den här tonåriska igen. Men vi kollar i alla fall lite kattgrejer då. Och liksom för att fira lite grann att de har blivit ett år. Jag hittade faktiskt lite saker. Oj, nej, mitt öringe. Oh, nej, mitt öringe. Som sagt, innan jag täppade öringet så har vi hört lite grejer. Alltså de har ju liksom så mycket olika kattgrejer. Så kolla här, liksom, här är bara godiset. Vilket är helt sjukt. De har så, alltså, hela den här väggen är liksom massa leksaker. Och jag hittade nämligen både sån här typ kattgodis som typ tydligen då ska vara typ någon anti-hårbolls kattgodis typ. Ish. Jag tänkte att det kan vara väldigt roligt att, liksom, för dem att testa. De tycker ju verkligen, och det är det här liksom Whiskas som de brukar köra på. Och sen så tänkte jag också catmilk. De har faktiskt testat en catmilk sen tidigare. Men inte just den här. Så jag tänkte att det kan vara lite spännande att spännande för att testa någon ny. Och de tyckte faktiskt verkligen om det. Alltså de vill ju dricka liksom våran mjölk hela tiden. Så jag tänkte att nu får de faktiskt en catmilk som de faktiskt mer får dricka. Men jag hittade också det här. Det här är liksom, det här är liksom typ deras obsess. Alltså liksom det som de älskar mest i livet typ. Det här liksom, det här fast, liksom, de får inte tag på detta med klorna. Och sen så liksom typ fastnar det liksom och så typ kicklar sig för näsan. Så att de här älskar jag. Så jag ska nog ta en som är liksom med mycket fjädrar. För de, alltså det här håller på riktigt typ 3 dagar innan de har liksom typ ätit upp de här. Så jag tar i alla fall en sån så kan de få ta och leka lite med den. Ska kolla, alltså vi har så mycket de här grejerna. Alltså vi har det här hemma, alltså vi har flera stycken sådana hemma. För inte just dem, vi har en sån här pinne. En sån pinne hemma. Vi har den här har vi också hemma. Vi har vissa dressar som är här uppe. Alltså de har ju liksom jättemycket olika grejer. Och vi har liksom typ hälften. Det här har man, det här tycker jag också verkligen om. Det är liksom du sätter ihop liksom en sån här på. Och vi har den som är liksom helt rainbow. Men det är liksom, jag vet inte vad. Nej, man tror inte man hör det, men det är liksom med typ kulor i den här musen så att den låter också. Så att för er som vill ha den så kan jag verkligen ta och rekommendera den, för den tycker jag faktiskt är väldigt rolig. Och också speciellt dock när, jag tycker inte det är så himla rolig när den liksom är på den här. Men när man liksom bara tar den här lilla musen och tar bort den och liksom leker med den så här, då älskar de den. Den här har vi, den skaffade vi när de var jättesmå. Ja, men mycket av de här grejerna har vi faktiskt samma. Vi har också vissa av de här grejerna, typ, ja men ja, mycket av dessa grejer har jag faktiskt hemma och de tycker om, alltså vissa grejer, nu har de blivit jättekraftiga för de liksom får ju så mycket. Vi har också den här hemma som är så här kattschampo som behövs speciellt i vintras behövdes den så mycket. Och kolla vad söt, oh my god. Och de här kattskålarna är där. Men vi har faktiskt några dessa kattskålar hemma. Nej, jag tror inte de kanske har tagit bort dem då. Men vi hade några kattskålar liksom som var här innan också. Hemma. Vi har köpt mycket kattgrejerna på Ullared faktiskt. Det är även den här som vi har. Jag tror dock att det är, men vi har liksom en sån här, en som är rosa och en som är blå. Och så liksom en reflex på, vilket har varit perfekt. Och vi har också, inte just den här, men vi har såna, så vi köpte de här, alltså här på hundavdelningen. Liksom som typ, fast nu använder vi inte dem längre. Men när de var mindre och när de inte fick gå liksom själva så hade vi såna liksom när de kunde springa hur långt som möjligt i princip. Och så har vi också någon sån här borste hemma dock. Jag tycker inte jag att den här borsten är så himla bra. Men de har i alla fall någon borste, så är i alla fall bättre än ingenting. Men jag tänker att jag tror alltså spelet Chloe behöver verkligen en riktigt rejäl borste. Och kan liksom inte ha någon sån här liksom B-borste. Utan behöver verkligen liksom en stor borste. Behöver verkligen hon. För hon är så fluffig. Och speciellt nu när jag håller på att fälla liksom bort vilterpälsen. Så behöver de verkligen någonting som verkligen får bort allt vilterpälsen. Inte allting liksom. Alltså det är så mycket katthår, det räcker man plocka upp, till tiger, plocka upp tiger. Men alltså jag har ju katthår överallt, alltså på alla kläder. Så därför så hade jag verkligen behövt, men jag vet inte, jag tror dock inte de har sina bra här faktiskt, tyvärr. Vi har också den här hemma som är liksom, vi ska ta visa er, det är liksom så här, så liksom vi kan ta och gå in här. Men vi har ju som en hel kattvägg, så de brukar inte använda här så mycket. Men de gillar ibland faktiskt att gå in här, för de liksom får lite egen tid, man ska säga. Alltså det är så sjukt, för att liksom det här tyckte jag var så himla liksom liksom mästerkatt för gången här. Alltså vi har liksom en hel liksom på väggen liksom massa hyllor och sånt som de har, så att liksom det här känns liksom lite typ fjuttigt jämfört med det vi har nu faktiskt, men ändå sjukt coolt med tanke på att det är liksom en trappa och sånt här. Men den här, det är typ den här färgen som vi faktiskt har hemma. Vi har liksom typ lite beige-ish-aktig. Så att det hade faktiskt varit snyggt att ha kanske något. Och det här, alltså det här tycker de är kul. Jag tror att det är typ bara, det är typ bara låter här inuti. Sånt älskar de faktiskt.
vi är lite intresserade av, med tanke på att det här är liksom en väldigt fin färg och liksom typ exakt den färg vi har. Alltså de börjar ju som håller på liksom klösa det så här på våra möbler och sånt ibland. När vi inte är liksom i det rummet där vi har liksom alla de här kattgrejerna då. Eller vi har ju kattgrejer lite överallt i huset, men jag menar där, alltså där vi har alla de här ställningar på väggarna och det kan springa upp väggarna och allting där. Men jag funderar liksom på att vi ska köpa, vi funderar lite på att köpa den här, för den kostar typ 389 kronor för den här. Och du har också liksom en liten mus här som ska vara. Och då förhoppningsvis kan de liksom inte riva på möblerna lika mycket. Liksom kan man klösa liksom så här. Jag hoppas i alla fall, för den ser liksom riktigt snygg ut faktiskt. Och så tänker jag ändå att det är lite bra, för då får liksom kämpa lite för att hoppa upp och kunna liksom lägga sig här i. Och jag tror verkligen att jag kommer tycka om just det här spacet och att hålla på med den här lilla musen. Jag tror att det ska vara en sån här mus fast där då. Det här tror jag, alltså jag tror att vi hittat perfekta födelsedagspresenter för dem. Och det är liksom den här, det är födelsedagspresent på både dem för att de liksom får den här och för oss, för nu kanske inte vi får lika mycket klass eller så här grejer på våra kläder, på liksom våra liksom på våra möbler, men så det är liksom plus för båda. Men i alla fall, det finns två stycken olika färger. Det här är liksom den som jag visade förut, och sen så finns det en som också är lite mörkare grå, liksom en grå färg, och en som är beige eller mer typ om en sån här färg. Och jag tänker att vi köper på den här, den som jag visade förut. Jag tror att den blir bäst, så jag tror vi kör på en. Jag tror vi tar den här lådan som är här. Alltså, träningen är lärna tyckte att jag. Alltså, sicken cooling, vet du. Nej, men testa lite olika jackor. Och alltså, jag tyckte ändå att den här var väldigt, alltså, cool. Eller tyckte ni? Alltså, det är liksom, ja. Kanske. Jag behöver nämligen liksom en vårjacka. Jag har dock en annan också. Så jag har dock inte testat den här ännu. Som är liksom lite annorlunda i modellen. Så vi får ta testa den och se liksom vilket blir det bästa. Jag tycker faktiskt om modellen. Att det liksom är en lite mer figursydd faktiskt. Och så här så helt enkelt. Den andra. Jag tycker liksom inte att man får liksom samma vibe utan här. Så man får liksom inte typ såhär motorcykel. Såhär cool. Cool vibes utan här helt enkelt. Alltså. Man får inte samma vibe, alltså håller du med om det? Jag tycker jag inte, så att jag, den andra var i alla fall en, alltså mycket större favorit. Jag tror att det är så fall den andra. Men jag tycker verkligen om liksom just det här faktiskt. Jag tänker också en annan jacka som inte är mer typ skinn, sådär. Och jag tänkte faktiskt att den här kostar 250 kronor. Alltså hur, alltså en jacka, den var så fin. Liksom mer typ elegant, liksom lite mer stilren. Och jag tyckte liksom att den var fin. Så här, baksidan. Alltså, och nu, mitt avhängighet fastnade igen. Vänta. Så, alltså, jag testade den här nu. Och alltså jag vet inte, alltså jag tycker att den är cool. Alltså jag älskar liksom typ tröjor och jackor som är liksom typ kortimitation sådär. Liksom att det är lite mer, ja men lite kortaktigt typ ish. Men jag vet inte, alltså den är cool, jag älskar färgen och sådär. Men jag tror att det inte kommer matcha till lika mycket saker som typ en svart jacka. För liksom den kan man ha till allt och sådär. Så att jag tror, alltså jag är lite mer, jag är mer osäker. Även fast den är snygg, men för andra känns nog mer som mig tror jag. Just nu så är jag provrummet och håller på liksom att testa lite olika kläder. Och det första plagget var alltså då detta ifrån liksom Pernilla Wahlgrens kollektion. Och som sagt, alltså det här var i storlek 40. Det fanns faktiskt ingen som var i mindre storlek. Så jag kunde inte ta, inte 36 eller 38 som jag brukar ha. Så jag bara, okej. Okay. Men, alltså jag tycker ändå att liksom, alltså den är ju liksom stretchad. Liksom den liksom lägger sig lite mer ändå med kroppen. Men så jag tycker faktiskt att den är väldigt söt. Jag älskar ändå att det var så här stort. Och passade armarna. Jag hade då kanske att ha den kanske i någon storlek mindre. Så jag verkligen satt liksom som en smäck liksom. Men, alltså jag älskar färgen. Och liksom tyckte man liksom väldigt söt. Jag tänkte typ blåväxer här. Alltså verkligen supersött. Men jag var faktiskt tveksam. Jag tyckte att jag var snygg. Men kanske någon storlek mindre. Men jag älskar att liksom gå ut lite så här. Ja, jag får tänka på hackan. Här har vi alltså träningströjan som jag håller på att köpa dem förut. Så ser jag den ut. Och liksom tycker jag är väldigt snyggt att stå liksom fila här. Och så, nu har jag ju bio under så det, och det, så det syns inte så här. Så det syns rätt igenom, men jag tyckte de stinker. Och liksom det är bra att ha en vit träning, så jag tänker. Ja. Nej, men alltså ni förstår inte hur mysigt alltså detta materialet är. Alltså det, jag orkar inte. Det här är på riktigt. Alltså, jag tog faktiskt i M. Bara för att liksom ha såhär ett over. Alltså den här är liksom, jag ska visa er. Alltså den är jättestor. Jag vill verkligen ha det såhär oversize. Och liksom verkligen såhär, alltså nice liksom.
Så, nej men alltså, jag är här. Jag behöver faktiskt en ny morgonrock, min är inte mysig och gammal. Så att det här blir perfekta ersättningen. Det sista lista är alltså då den här tröjan. Och alltså, jag orkar inte. Den här är så snygg. Jättebekväm. Alltså jag älskar, jag tog en alltså, jätteoversized liksom. Jag känner att det, alltså, det är jättenice efter träningen. Och bara sätta på sig en oversized tröja. Och ha liksom, om det är att man ska träna. Att träna liksom, just när det är over, alltså, jag älskar oversized. Så att därför så kände jag att jag tar, jag tror man ser baksidan där i den andra spegeln. Här. Ja. Nej men alltså det här blir det. Alltså, det här är så snygg. Jag älskar den här mörkblåa färgen också. Nej, alltså riktigt. Mycket fina grejer så.